Hejsan, Andreas Westman heter jag. Jag undervisar här på popskolan i elbas och jag kompar också poplångkören, vuxenkören där jag spelar bas också, elbas. Jag jobbar hela mitt liv, som mitt vuxna liv i alla fall, som elbasist i alla möjliga sammanhang. Jag har kompat artister, jag har spelat coverband, jag har spelat mycket jazz, mycket improviserad musik och diverse annat.